Aftonbladets politiska chefredaktör Anders Lindberg har deklarerat att Hamas inte är vänster, vilket jag förstår då Lindberg själv är lite vänster. Beroendekedjan är onekligen lite brokig. Hamas är en folkvald väpnad islamistisk rörelse som styr över palestinierna. Som huvudfiende har man utsett sionisterna, men i praktiken så är det Israel som är fienden. En fiende man erkänner sig dela med nazisterna. Efter att Hamas anföll Israel för en vecka sedan har palestinier i Sverige firat tillsammans med både nationalsocialisterna i NMR och med kommunister och Vänsterpartiet. Varken vänstern eller högern vill ha Hamas-vänliga eller Israel-fientliga palestinier, NMR-are eller vänsterpartister i sitt läger. Och eftersom Anders Lindberg deklarerat att dessa grupperingar inte är vänster, tänker jag deklarera att de inte heller är höger. Hamas-kartellen är för en stark stat med höga skatter. Högern vill ha en måttfull, alltså moderat, statsapparat med låga skatter. Hamas-kartellen är för ett totalitärt styre med strikta regler för vad medborgare får och till och med ska kunna göra. Högern vill ha ett fritt samhälle med stor handlingsfrihet och stort personligt ansvar, alltså ett liberalt samhälle. Hamas-kartellen vill att staten ska ha ett centralt, toppstyrt ansvar för många av samhällets funktioner. Högern vill ha ett distribuerat system med initiativtagare från civilsamhället, alltså marknadsliberalism. Huruvida Hamas-kartellen är höger eller vänster är egentligen inte viktigt. Jag förstår Anders Lindberg att han inte vill ha dessa i sitt läger, och av givna skäl vill inte jag heller ha dem i mitt.